Boom, no one, Jenna, I like it. Ja, jeg har en som måste vara jätteförtjust i mig. Han vill gärna ligga upp i mig anus. Ja, såklart, det är en BMW. Herregud, altså, med du. Ja, da var det onsdag. En dag i taget. Litt host, litt snavel. Men det er bare å kjøtte på. Nå har det gått så mange vekker, så man... Nå kan man liksom ikke si, jeg hoppas det er over om noen dag, utan nå får man si liksom, jeg hoppas det er over om noen vekker. Jeg ringde... Jeg skal bare ta meg ut her. Jag ringde vårdcentralen igår, för jag skulle prata om det, om just det här med tänkte ändå höra liksom, alltså jag, för i min värld så är det ovanligt när du är förkyld i 4 veckor liksom. Så bara frågade de, så har du feber? Nej. Har du, men ja, så om man ska ligga i den här så får man ju, har du feber? Nej. Har du ont? Nej. Så nej, då är det inget man kan göra liksom. Och jag var tvungen att vara ärlig. Jag sa, ja, alltså jag, halsen är besvärlig, men inte mer besvärlig än liksom så. Och hostan är dryg, men inte, alltså ni fattar liksom. Nej, okej. Och så pratade de om det här, för jag ska ju ta långtids-EKG. Så idag så ska jag ju få sån här mätutrustning som de ska koppla upp mig på, som jag då ska ha i 2 dagar. Jag har gjort det tidigare, men ett par gånger. Men jag har nog aldrig gjort det så länge som 2 dygn. Nej, skitsamma. Så jag ville prata om det också liksom. Ja, om det går att genomföra när man är helt frisk liksom. Men det var bara med att bada, samma sak. Så är du sängliggande och... Nej. Så då är det bara att åka dit i eftermiddag och smälla på utrustningen och gå i 2 dygn med den och ingen dusch och sånt här. Det är bara 2 dagar, det är okej. I övrigt så har jag inte så mycket att förtälja idag. Det är som sagt, det är onsdag. Det jobbar, det är för den på plats. Sen börjar nästa dag liksom. Nu är det bara att ta sig igenom dag för dag. Se till först och främst att bli frisk. Så att jag kan börja träna igen och få komma ikapp på den biten. Det är nog det viktigaste. Och sen så kommer ju påsken. Och då är det ju massa kul på gång. Så då får jag se till att liksom vara fit for fight i påsken. Det är snart. Det är jättesnart. Det är bara 2 helger kvar till påsken. Så på fredag om 2 veckor är det långt. Ja, det är 16 dagar till långfredag. Då har vi, då stänger vi också. Eventuellt går vi ibland in på annandag påsk. Det beror lite på liksom hur påskhelgen har varit. Det får man se på söndag, måndag där liksom. Många är ute och reser på påsken. Så då... Så då är det inte jättehög försäljning. Så ibland är de 4 dagarna som att det bara varit 2 liksom.
Den som lever, den får se. Ja, nei. Jeg tenker jeg skal ikke ha så mye mer å trakassere om i dag, men jeg får en fin dag. Og så ses vi hos oss. Så blir kjærlighet. Så er vi. Hei.